Nu har vi ju sett exempel på optimering med bivillkor för funktioner av två variabler. Men själva idén fungerar lika bra om vi har tre eller fler. Så jag tänkte ta ett exempel nu på när vi har en funktion av tre variabler och vi har ett bivillkor. Och har vi en funktion av tre variabler f, x, y, z så är bivillkoret istället det är en ekvation g i x, y, z. Och det betyder att om vi har g, x, y, z är lika med c så kommer det inte att vara en kurva i planet utan det blir istället en yta i rummet. Så det här motsvarar en yta i rummet. Så till exempel om vi hade haft g, x, y, z som x kvadrat plus y kvadrat plus z kvadrat och c som 1. Så kommer den här ytan i rummet att vara själva enhetssfären. Så då får vi sfären med radie 1 och medelpunkt origo. Så i allmänhet här så är alltså bivillkoret, så det här är själva bivillkoret, en yta i rummet. Låt mig rita en bild här. Så här har vi själva rummet. Så x, y, z. Vi har vårt... Nu ska jag ta bivillkoret här, tänkte jag i rött. Bivillkoret är ytan. Så här har vi g, x, y, z. Lika med c. Och så vill jag hitta största och minsta värde för f längs den här ytan. Och f, den tar sina värden här då på ytan. Och avbildar på någon tänkt w-axel här. Så jag kan inte riktigt se grafen för f. Men för varje punkt på ytan så har jag ett visst funktionsvärde. Och jag vill kolla var jag har störst och minst funktionsvärde. Och här kan vi använda precis samma idé som vi gjort tidigare. Vi letar upp intressanta punkter. Och det finns två typer av intressanta punkter här. Och det är dels punkter där gradienten för f är parallell med gradienten för g. Och dels är det i ändpunkter till själva nivåytan i det här fallet, till själva bivillkoret. Så ändpunkter som nu istället blir ändkurvor. Ändkurvor till bivillkoret. Det vill säga, det är längs de här kurvorna på kanten. Så antingen här längs på den här kanten. Eller i punkter här i mitten där det gäller att gradienten för f är parallell för gradienten för g. Och vad motsvarar detta då att gradienten f är parallell med gradienten för g? Ja, gradienten till g den är ju i varje punkt här vinkelrätt mot själva nivåytan gxyz lika med c. Så här har vi gradienten för g. Och om jag nu ritar ut motsvarande nivåyta för själva funktionen f i samma punkt här. Så låt oss säga att nivåytan ligger så här. Och jag bestämmer gradienten för f. Så kommer gradienten för f vara vinkelrätt mot nivåytan. Så den kommer ligga här. Och när de är parallella så är de är parallella. Gradienten för f och g är parallella precis då. Nivåytan för f och själva ytan för bivillkoret tangerar varandra i den här punkten. Så det är precis samma situation som vi hade i två dimensioner. Så här har vi alltså våra intressanta punkter. Låt oss kolla på ett konkret exempel. Då tar vi följande exempel. Så vi har ett optimeringsproblem. Vi vill här bestämma största och minsta värde. Så bestäm största och minsta värde till, och så tar vi funktionen f, x, y, z är lika med x plus y kvadrat plus z. Vi tar en ganska enkel funktion här. Och bivillkoret där vi vill optimera den är på enhetssfären. Det var det jag pratade om tidigare. Så enhetssfären som är x kvadrat plus y kvadrat plus
plus z kvadrat är lika med 1. Och då kan vi lika bra passa på att kalla vänsterledet här för gxyz, som är x2 plus y2 plus z2 lika med 1. Så det här är själva bivillkoret. Ja, här har vi en kontinuerlig funktion på den här mängden som är en kompakt mängd. Den är begränsad och vi har med alla ändpunkter, eller ändkurvor som jag sa inom citationstecken tidigare. I själva verket så har vi inga ändkurvor till sfären. Så den själva sfären, den hänger ihop i ett enda stycke på detta viset. Så de intressanta punkterna, så vi har, de intressanta punkterna kommer bara vara punkter där gradienten för f är parallell med gradienten för g. Så det är det som återstår att kolla de här punkterna och hitta största och minsta värde. Okej, så låt oss då börja. Vi börjar med att beräkna gradienterna. Så gradienten för f, den får vi då som 1, 2y, 1. Gradienten för g, den har vi som 2x, 2y, 2z. Och då ska vi kolla om de här är parallella. Och här kan vi tyvärr inte använda tricket som vi använder i två dimensioner, att ställa upp en determinant. För gradienterna, i och med att vi jobbar i tre dimensioner, så har gradienterna tre komponenter var. Och determinanter kan vi bara ställa upp för kvadratiska matriser. Så de har tre komponenter var, men vi har bara två gradienter. Så vi kan inte använda den metoden, utan vi får använda den här första metoden, att vi helt enkelt försöker hitta en multipel lambda. Så vi kan uttrycka gradienten för f, 1, 2y, 1, som vi kan skriva den som en multipel lambda gånger gradienten för g. På detta viset. Så vi ställer upp det här ekvationssystemet. Och här har vi då tre ekvationer som ska vara uppfyllda. Men egentligen så har vi ju fyra obekanta, för vi har både x, y och z och lambda. Men vi kommer ihåg också att vi ska ju ligga på själva sfären, så även bivillkoret ska vara med. Så då har vi en fjärde ekvation också. Så plus bivillkoret x2 plus y2 plus z2 är lika med 1. När man skriver upp själva systemet med hjälp av en sån här lambda, konstant lambda, så brukar man kalla den här metoden för Lagrange multiplikatormetod. Där lambda här är själva multiplikatorn. Så Lagrange multiplikatormetod. Och här är vi som sagt då tvungna att använda den istället för determinant. Okej, det gäller att lösa det här systemet med de här fyra ekvationerna. Ska vi kalla den ekvation 4, så vi har med den också. Och vi har ju ingen direkt strategi här som funkar, i och med att det inte är ett linjärt system. Så vi måste försöka trixa på något vis, till exempel genom att faktorisera. Och här har vi ju y på både vänster och högerled i ekvation 2. Så låt oss prova sen om vi kan faktorisera den. Så jag flyttar över till samma sida. Så jag har 2y minus lambda 2y. Och det kan jag faktorisera. Jag bryter ut 2y och då har jag 1 minus lambda. Och den ska vara lika med 0. Och då kan vi dela upp i fallen y lika med 0 eller lambda lika med 1. Och så kan vi kolla de fallen var för sig. Låt mig börja här med lambda lika med 1. Och titta på ekvation, sätta in det i ekvation 1. Då får jag ut, sätter jag in lambda lika med 1, så får jag ut att x är en halv. Så inga konstigheter. Vi kan göra samma sak i ekvation 3 här. Då får jag ut att z är en halv. Och tar jag i ekvation 2 får jag ingenting nytt, men i ekvation 4 allra sist här, så kan jag sätta in mina värden på x och z. Så då står det en halv i kvadrat, det vill säga en fjärdedel, plus y kvadrat, plus en halv i kvadrat är lika med 1. Så då står det att y kvadrat är en halv, det vill säga att y är plus minus 1 genom roten av 2. Och då fick jag två intressanta punkter här. Ska vi sudda ut här uppe så vi får plats.
Så då fick vi de intressanta punkterna. Nu ska vi se. Jag hade, det är två stycken, det är en halv plus minus 1 genom roten av 2, en halv. Och då ska jag beräkna funktionsvärdena i dem. Men låt mig vänta lite med det och ta det andra fallet först. Sen hade vi fallet y lika med 0. Vi kollar. Sätter jag in y lika med 0, då kan jag skriva om systemet på följande vis. Ekvation 1 blir likadan. Det händer ingenting. Så där har vi den. Ekvation 2, den behöver jag inte skriva upp för den tog jag ju. Den har jag redan behandlat. Ekvation 3 är samma. Men ekvation 4, då sätter jag in y lika med 0 här. Så då kommer den bli x kvadrat plus z kvadrat är lika med 1. Men nu kan jag se här från ekvation 1 och 3 om jag kombinerar dem. Och då ser jag att x måste vara lika med z. Jag ser att x är lika med 1 genom 2 lambda. Men det är även z. Och observera här att jag kan anta att lambda är skilt från 0. För lambda lika med 0 kan inte ge någon lösning till det här systemet. Då är till exempel den första ekvationen inte uppfylld. Så x är lika med z. Och så sätter jag in det i ekvation 4. Jag ersätter z med x. Och då har jag x kvadrat plus x kvadrat är 1. Det vill säga x kvadrat är en halv. Så x är plus minus 1 genom roten av 2. Och då får jag att i och med att z var lika med x så får jag att z är lika med plus minus 1 genom roten av 2 också. Och då har vi ytterligare intressanta punkter här. Och vi ska ha samma, observera här, vi ska ha samma tecken så det är bara två olika punkter här. Så samma tecken. Så intressanta punkter, det är två stycken punkter till. Det är 1 genom roten av 2, y 0, z 1 genom roten av 2. Och så är motsvarande med minustecken. Sådär, så då har vi fyra intressanta punkter. Vi har dels de här två och vi har dels dessa två. Och då ska vi bara jämföra funktionsvärdena där. Då har jag suddat lite grann här och jag har mitt f, jag har mitt g och jag har mina fyra intressanta punkter. Så det enda jag behöver göra nu är göra min jämförelse. Så vi jämför funktionsvärdena. Och beräknar vi då först i punkterna halv plus minus 1 genom roten av 2, en halv. Jag kan baka in det i en uträkning här för jag ser att jag ska kvadrera yn ändå. Så då spelar det ingen roll vilket tecken jag har. Så jag får en halv plus en halv plus en halv. Så då har vi 3 halva. Och sen har vi de andra punkterna. Vi har f, 1 genom roten av 2, 0, 1 genom roten av 2. Sätter vi in det, det är 1 genom roten av 2 plus 1 genom roten av 2. Så det är 2 gånger roten av 2. Men 2 kan jag skriva som roten av 2 gånger roten av 2. Så då får jag bara roten ur 2. Och på samma sätt här, om jag sätter in motsvarande punkt fast med minustecken, så kommer jag bara byta tecken. Så då kommer jag få minus roten av 2. Och där har vi alla våra värden. Så då ska vi jämföra. Största värde här, f-max. Ja, roten av 2 är ungefär 1,4, så 3 halva 1,5 är större. Så f-max är 3 halva eller 1,5. F-min, det blir minus roten av 2. Så där har vi själva svaret. Okej, då har vi löst problemet här. Men det var faktiskt en sak vi missade innan. Och det tänkte jag ta, det måste vi kolla också. Och det var ju när vi ställde upp och använde den här Lagrange multiplikatormetod. Så vi inte använde determinant som vi gjorde i två dimensioner. Utan vi ställde upp med lambda här. Då hade vi faktiskt ett problem när vi skulle kolla att gradienten f var parallell med gradienten g. Och det var att gradienterna kan vara parallella. De är parallella också när någon av de här är nollvektorn. Och just gradienten för g som jag har i högerledet bredvid lambda här. Om den skulle vara nollvektorn 0, 0, 0 så är den parallell med f.
Men då kan jag inte hitta någon lösning till systemet. Så jag har missat en lösning här, nämligen när gradienten g är lika med 0, 0, 0. Så vi har missat att kolla eventuella undantagspunkter, kallar jag det. Så undantagspunkter. För de kan även vara intressanta. Och undantagspunkter här är alltså när gradienten för g är lika med 0, 0, 0. Och här var det ganska lätt att bestämma de punkterna. Det är ju när x, y, z blir 0, 0, 0. Så i det här fallet är det då x, y, z är 0, 0, 0. Så ska vi nu inte testa den här punkten 0, 0, 0? Ja, den här punkten måste ju också uppfylla bivillkoret. Men vi ser ju att 0, 0, 0 inte uppfyller bivillkoret. Så men 0, 0, 0 uppfyller ej bivillkoret. Så det betyder att sådana undantagspunkter saknas i det här fallet. Så vi hade gjort rätt här. Men den här kollen skulle vi ha gjort innan. Och om det hade varit så att vi hade hittat en punkt där gradienten g blir 0 och som uppfyller bivillkoret, då skulle den också varit med bland de intressanta punkterna och vi skulle ha beräknat funktionsvärdet för den. Så det här ska göras innan det sista steget. Och det är en nackdel med den här multiplikatormetoden när vi inte använder determinant, och det kan vi inte göra här heller. Det är att vi måste studera när gradienten g är 0, 0, 0. Fallet när gradienten f är 0, 0, 0, den kan vi hantera med det här ekvationssystemet i och med att jag har lambda på högersidan. Så det motsvarar fallet när lambda är lika med 0. Så det behöver jag inte kolla separat. Men den vektor, i det här fallet gradienten g, som jag sätter på samma sida som lambda, om den är nollvektorn, då kan jag ha en intressant punkt.